Genom projektet Världens mammor öppnar Hyresgästföreningen upp för fler. Vi får ut Hyresgästföreningen där den ska vara, i hela bostadsområdet. Vi kan tillsammans med kvinnorna, mammorna och barnen jobba med idéer för hur skulle vi gemensamt kunna skapa en så trygg, vacker miljö som vi känner oss stolta över. Få nya medlemmar och vi kan få aktiva medlemmar som kan vara med i lokalföreningarna, kanske föreningsstyrelsen och kanske lite högre upp. Konsten blir ett sätt för mammorna att mötas. Världens mammor skapar en häftig gemenskap och det är där kvinnor stärker varandra. Och det är också där vi gemensamt kan arbeta för en bättre framtid för våra barn och unga.